34 ton, bestem Aryan under kurvan, i är lika med, sorry, i är lika med 4 minus x upphöjt till 2 på intervallet 0 till 1. Så ska vi titta först nu då. Integral 0 till 1. Så har vi 4 minus x upphöjt till 2. Då har vi dx där. Så får vi. Om vi tar gemensamt intervall på den gemensam integral på den här nu då. Kanske. Då har vi a till b först, säger vi. Så har vi 4 minus x upphöjt till 2 dx. Så har vi egentligen primitiv funktion av den är 4x. Subtraherar med x upphöjt till 3, dividerar med 3. Så a till b, därför det vi är många. Så om jag suddar bort den här nu då. Så det första i a nu då, så har jag 4x. Subtraherar med x upphöjt till 3, dividerar med 3. Från 0 till 1. Så 0 behöver jag inte tänka. Jag ska bara tänka på 1. Så har jag 4. Multiplicerar med 1. Subtraherar med 1 upphöjt till 3, dividerar med 3. Så har vi 4. Subtraherar med en tredjedel. Det måste vara 3 och 2 tredjedelar. Eller 11 tredjedelar. Om ni vill använda det på det sättet. Okej? Okay? Eller formen menar det. B. 0 till 2. Så har vi 4. X upphöjt med x upphöjt till 3. Dividerar med 3. Från 0 till 2. Jag är inte intresserad på 0 fortfarande. Så har jag 4. Multiplicerar med 2. Så har jag med 8. Jag skriver 2. 2 upphöjt till 3, dividerar med 3. Och då får jag 8, subtraherar med 8 tredjedelar. Om jag förlänger den med 3, så 24, så har jag 16 tredjedelar. Mm? Eller 5 och en tredjedel. C. Från negativ 2, 4x subtraherar med x upphöjt till 3, dividerar med 3. Från negativ 2 till 2. Så har vi 4 multiplicerar med 2, subtraherar med 2 upphöjt till 3, dividerar med 3. Sen subtraherar med 4 multiplicerar med negativ 2, subtraherar med negativ 2. Upphöjt till 3, dividerar med 3. Så har vi den här. Den här är exakt samma som vi fick där. 16 tredjedelar. Subtraherar med negativ. Och det blir 0. Varför blev det 0? Nej. 2 gånger. Det blir negativ. Och negativ där. Så den här blir negativ. Så sen blir negativ 11 tredjedelar. Därför det kan inte vara noll. Så har vi en 16 tredjedelar. Därför vi har negativ 8. Så det här med. Ah, fel. Fel. Jag räknar för hastigt om man säger så. Så har vi här. Negativ 8. Så det här med. Negativ 8 tredjedelar. Så har vi, om jag förlänger den här med 3. 3 där. Så 16 tredjedelar. Så trär med negativ. 24 negativ. Jo, det är det. 16 tredjedelar också. Så har vi 32 tredjedelar. Eller vad är 32 tredjedelar nu då? 32 dividerar med 3. 10,6666. Ungefär. 10,6666. Mm. Och 16. 16 dividerat med 3 är ungefär 5,333. Ja. Ska vi titta om vi har fått rätt nu då. Okej. Okay. Då tittar vi.
graf. Så har vi 4. Subtraherar med x upphöjt till 2. Då. Där har vi fått. Så om vi har gesåld. F5, F6, F3. Från 0 till 1. Så får vi 3,6666. Ja, det blir det. Därför 3 och 2 tredjedelar. Och sen F5, F6, F3. 0 fortfarande och sen 2. Och då har vi 5,33333. Och det var rätt. Och som du ser det redan här, det är jättelätt att se att det är hälften så mycket som den där. Så det är därför vi fick 10,6 där, eller 32 tredjedelar. Jag var rätt från början där, men jag blev förvirrad själv också. Så F5, F6, F3. Alltså från negativ 2 till 2. Då är hela den där. Så det blir 10,66667 kanske där heter det. Ja, 10,7. Och arean pratar vi om, va? Okej, det måste vara den här är areaenheter. Areaenheter. Det här är areaenheter. Areaenheter där. Okej, jag skulle föredra det här svaret. Det här är svaret och det här är svaret.